Ursprungligen var det järnitar som höll ihop Vasa. De flesta, i princip alla, rostade bort. Och det här var ju ett problem faktiskt när Vasa skulle bärgas. Man var ju tvungen att ersätta en del av de bortrostade nitarna. När väl Vasa var bärgad så satte man i över 5000 bultar. Och det är samma bultar som idag sitter i Vasa. Idag har de ju rostat en hel del. Och de rostar fast i timret. De gamla bultarna har rostat sönder och är försvagade. Även materialet runt omkring själva bulten har ju då också försvagats för att rosten tillsammans med fukt utgör en katalysator som med det svavel som finns i träet kan göra att det blir ytterligare försvagningar i virket och bulthålet. Därför måste vi byta ut dem för att få ett bättre och starkare förband. Ett stabilare skepp. Mekaniskt så påverkar oss när vi underhåller skeppet. Vi har svårt idag att justera och dra åt de här bultarna på ett bra sätt. Det är väldigt tidskrävande och det var svårt att kontrollera det här på ett bra sätt så att vi inte skadar träet. Vi har lokalt bytt stora intryckningar vid brickor och skallar. Vi kommer att byta ungefär 5000 till 5400 bultar. Vi kommer ställas in för olika problem, men att förhoppningsvis så byter vi kanske inte alla, men så många som möjligt. Vi tar ut den gamla bulten och med hjälp av en domkraft och vi ersätter den med en ny bult med hjälp av samma domkraft. Däremellan så har vi borrat upp hålet och gjort fina kontaktytor för den nya bulten. Vi stöter på olika problem. Det kan vara så att det finns sprickbildningar som vi måste ta hänsyn till och borra upp med lite större borr. Vissa bultar sitter lite konstigt till så att vi måste kapa dem i etapper. De sitter olika hårt. Den är ju mer komplex, den nya bulten. Det är fler delar, det är lite krångligare att sätta ihop den. Men samtidigt så har vi en bättre kontroll på så att säga, arbetet bulten gör. Att det håller ihop skeppet bättre och att det är lätt att justera och vi vet hur mycket tryck vi lägger på träet så vi minimerar intryckningar. Materialet heter SAF 2707 är ett extremt korrosionsbeständigt material och även höghållfast. Korrosionsbeständigheten gör att det är minimal risk för kemiska reaktioner med träet och att de har så hög hållfasthet gör att vi kan ändra gör den här konstruktionen lättare än den 60-talsbulten. Och vi har kunnat gå över till en rör istället för stång som går genom skeppet. Och vi spar mycket vikt på det. Den nya bulten håller ihop Vasas struktur på ett bättre sätt, mer kontrollerat sätt. Och att vi får mindre rörelser i skeppet. Samt att vi också det skadar skeppet mindre lokala intryckningar runt bultskallar och bultbrickor. På så sätt så lämnar vi över ett bättre skepp till kommande generationer.